En mycket fin höstdag här i Alby och det är också här det görs tv-historia för nästan 30 miljoner tv-tittare, men kanske inte primärt för den svenska publiken. Här spelas nämligen Persiska Talang in, med programledare, jury och medverkande influgna från hela världen. Supercoolt! Men hur kommer det här sig? Häng med in! Innan jag får göra någonting annat så måste jag ha mask, skydd och testas naturligtvis. Mycket viktigt. New normal. Och vad är det vi ska göra nu här då? Nu ska vi göra ett snabbt test i antigen som visar pågående infektion i covid. Ja. Stiligt. Ja, det är inte jättetrevligt, men det är nödvändigt då. Men nödvändigt. Men du jobbar med det här på tv-inspelningen? Ja, det har blivit lite produktioner. Och nu har du ett svar till mig. Yes! Hur gick det? Här ser vi. Det ser jättefint ut. Ingen tillstymmelse överhuvudtaget på TDI. Jag har inte corona. Nej! Good to go! Då får man gå in Tack. i produktionshus. Så tar vi rep igen va? Får vi alla på plats? Alla som inte väl var på scen, kliver av scen. Varför görs Persiska Talang här i Alby? Nej, men det är en lång historia. Det är så att de som är delaktiga i det här produktionsbolaget NM-Pro, de har också varit med och byggt upp det nätverk i Mellanöstern som heter MBC. Och då ville man ha en... Ja, där gick den. Ja, men du är ju projektledare så... Så, jag stänger den. Och då blev det aktuellt efter ett tag att starta en kanal på Farsi för persisk publik. Och eftersom man hade produktionsbolaget i Sverige så blev det naturligt att börja tänka på content levererat härifrån. Och då blev det också naturligt att prata med Svenska Talang och börja samarbeta med dem och göra projektet tillsammans med Svenska Talang. Hur mycket farsi kan du? Ingen alls. Jag kan säga ett ord, mercy, som är tack. Mm. Men hur funkar det då? Det är ett svenskt team här. Ja, både ja och nej. Det är blandat. Vi har sugit upp så många persiska tv-arbetare som vi kunde få tag på. Hur många är de? Ja, det är ett gäng faktiskt. Och sen är ju teamet bakom all teknisk personal, den mesta av tekniska personalen är faktiskt från Svenska Talang. Men varför gör man det inte i Teheran eller i Iran? Det går inte att arbeta där. Det går inte att komma in, det går inte att göra den här typen av projekt. Televisionen är statligt kontrollerad och den här typen av projekt finns inte där. Det är en ganska rejäl kulturkrock kan man säga. Ja, eller om man vill vara lite positiv och tänka en ganska rejäl faktiskt förflyttning och en utveckling som är positiv. Mm. På vilket sätt är det här historiskt skulle du säga att vi gör en sån här stor tv-show i Sverige, i Stockholmsområdet? Det är ju historiskt på det sättet att man gör ett projekt på ett annat språk här, men det är historiskt på flera sätt. Jag önskar att ni kunde få prata mer med Arash Sobhani som är producenten bakom det här, som är då en ganska känd musikprofil i persiska kretsar, och han kan berätta om hur extremt det här är att man faktiskt får ett globalt underhållningsformat sänt över en grupp människor som faktiskt inte kan få den här typen av underhållning på sitt språk. Så på så sätt så är det här historiskt. Var sänds det här programmet någonstans? Det här kommer gå i ett nätverk i Mellanöstern som heter MBC, och de har en egen kanal där man har material på farsi. Så det sänds över satellit över hela regionen då runt Iran, och sen läggs det upp live på YouTube för resten av världen att titta på, för att det är ju så att den iranska diasporan är utspridd över hela världen, så att då kan alla med farsi som huvudspråk se. Vad räknar man med för tittarskara? Ja, det går inte riktigt att se. Jag har någon liten siffra som är den sammanlagda tittningen på auditions-delen av det här projektet, och den ligger någonstans runt 30 miljoner tittare. Det är galet. Ja, det är alltså MBCs stora nätverk är 300 miljoner personer som man når på det kanalnätverket.
det är ett större projekt än Svenska Talang på det sättet att logistiken är större och projektet är mer komplext. Nu när ni jobbar då så multinationellt här, har ni märkt av att det är kulturkrockar i hur man jobbar med tv-produktion på något spännande sätt? Absolut. Vi har jättemycket utmaningar med kommunikation och saker som försvinner i översättningar och kulturella skillnader som vi inte förstår. Och det är det som är så spännande med det. Vi lär oss ju massor hela tiden av varandra. Så vi utvecklar nu ett oljat maskineri för att kunna göra nya grejer och det är jättekul. En grej är ju kommunikationen som inte har varit alldeles så enkel, och då är det ju så att svenskar är ju så raka och pragmatiska när vi kommunicerar ofta, medan våra persiska vänner är mycket artigare och mjukare och mycket mer, det är mycket mer, ska vi säga, kulturell polish ovanpå allting, så det tar lite längre tid att kommunicera och därmed också lite större risk för missförstånd då när de här två kulturerna ska försöka förstå varandra. Men att man inte kan göra den här produktionen i Iran, det här är egentligen bara ett politiskt sätt att kringgå det. Ja, alltså vi har haft sådana exempel i Sverige också. När TV3 startade var det faktiskt samma sak. Man startade utanför monopolet för att faktiskt spränga gränserna lite, och det här skulle jag säga är ungefär samma sak. Man startar utanför den statskontrollerade televisionen för att ge den här publiken en underhållning som de inte kan få av statsproducerad TV. Och de som är med här, de tar inga risker så att säga med att vara med i det här programmet? Ja, det var ju en jättebra fråga, för så har det faktiskt varit också, att vissa medarbetare har då sagt att nej, men jag kan inte vara med i credits för att jag har familj i Iran som jag inte vill utsätta för det och sådär. Så att jo, det är risker. Det är Sveriges farligaste tv-projekt det här? Nej, det är Sveriges snällaste tv-projekt och roligaste faktiskt, ja. Nathalie, du är ju bildproducent här. Hur bildproducerar man på ett språk som man inte kan? Ja, det är en bra fråga, men jag tror mycket att man får lyssna på tonlägen och ta det utifrån det. Och sen så lite lättare nu när vi har ett manus som vi har översatt till engelska. Så att vi följer med lite på engelska och så får vi ha ett slutord som vi har fått förstå då vad det betyder. Men så att det var lite svårare på audition, men då hade vi en översättare bredvid som också försökte hänga med. En tolk typ? Ja, men precis. Men det är också lite svårt för att det går ju väldigt fort, så det är svårt att hänga med i realtid och få reaktioner på rätt personer när man inte förstår språket. Men det har gått förvånansvärt bra ändå. Har du lärt dig någon farsi? Inte mycket, jag ska inte säga, men några ord har man snappat upp längs vägen, vad som är bra och vad som är dåligt. Men jag tänker också, farsi är också ett språk som är lite dramatiskt och det händer mycket som man förstår ändå lite innebörden, eller man tror i alla fall det. Men det var inte tal om att gå någon slags språkutbildning i tv-farsi? Ja, men det har varit lite olika, man kanske ska ha en farsitalande bildproducent som kanske finns med bakom som stöd eller sådär, men det är klart att det kanske har varit lättare om man förstår vad de säger, men jag tycker också ändå att det har fungerat förvånansvärt bra. Och sen är det ju också, det är två olika kulturer, både innehållsmässigt och produktionsmässigt och hur man tänker och hur man arbetar fram hela produkten. Tänker du någon gång på att det är tiotals miljoner som ska se det här också? Tanken slår mig ibland om jag försöker skjuta den lite åt sidan. Med särskilt med tanke på språket. Men det känns ju fantastiskt. Det är ju bara jätteroligt. Ja. Jag heter Negar Zarassi och jag är en av semifinalisterna i Persia's Got Talent. Alltså just nu är jag bara väldigt exalterad och glad och det känns så härligt att det faktiskt blir av för att allting har blivit framskjutet då på grund av corona. Så att det känns otroligt kul att det faktiskt blir en semifinal och att alla som varit engagerade på något sätt ändå får slutföra det här. Så det känns otroligt kul. Ja. Hur hamnar du här?
Alltså det var en ren slump. Det var en talangscout som hörde av sig till mig. Och framförallt då för att det finns väldigt få iranska kvinnor som sjunger klassiskt. Vi är inte många på den här jorden som gör det. Så att de vill gärna ha med det i programmet. Och då kände jag väl också att det kunde vara viktigt att visa att det finns kvinnor som sjunger på det här viset. Och att det är möjligt om man vill och kan och sådär. Alltså efter att det första programmet sändes då nu så har det bara, jag blev helt överväldigad alltså av mejl, meddelanden, alltså kommentarer på Instagram. Det var helt galet så här. Just, det var så mycket, alltså folk var så stolta och glada och samtidigt många som är ledsna för att de känner en sorg över att jag faktiskt inte får uppträda i Iran, alltså i mitt hemland liksom. Att jag har inte möjlighet att göra detta där och det är en sorg för väldigt många människor. Senast idag fick jag ett meddelande från en kille som sa att han satt och grät av liksom lycka och sorg samtidigt för att han tycker att det är så fint det jag gör och samtidigt kan man vara en röst för väldigt många kvinnor, men att det är en sån sorg att den liksom staten eller man ska säga inte tillåter detta. Så att, men vad känner du som kvinna över det där egentligen? Men det är ju det är nästan svårt att ta in. Alltså varför skulle min konstform eller mitt sätt att uttrycka mig på vara liksom en synd eller på något sätt något farligt eller dåligt eller det är väldigt svårt att förstå. Ja, vad är svaret på frågan då? Ja, det är liksom enligt Koranen så är det är haram helt enkelt. Vinner du då? Nej, jag vet inte. Jo, men det får man nog säga är ganska unikt. Det här är nog första gången som den här typen av program görs i Sverige. Kan det bli fler tv-produktioner härifrån? Ja, det hoppas vi ju. Jag menar NM Pro, bolaget som jag då är vd för, vi har ju lite grann av en edge kan man säga just gentemot den här kultursfären och den här delen av världens befolkning. Så att vi hoppas ju det. Vi hoppas att vi ska kunna få göra ytterligare produktioner. Är det lukrativt då? Är det liksom bra tv-business det här? Svårt för mig att liksom egentligen uttala mig om det därför att jag har inte riktigt, det finns inte riktigt något jämförelsematerial. Men jag skulle säga att normal tv-produktionsindustri, det här är nog ett projekt som generellt sett belastas med betydligt högre kostnader än vad du skulle göra. Än vad motsvarande projekt om det hade skett så att säga med enbart nationella deltagare skulle göra. Vi plockar ju in folk ifrån hela världen. Men du, bakom det här Camilla så ser vi några av dem som är med i Persia's Got Talent. Och vad betyder det för de medverkande att vara med i den här produktionen? Jo, men jag tror att det betyder otroligt mycket. Många av dem har en besvärlig historia. De kommer hit, de får möjlighet att stå på scen, de får möjlighet att visa vad de kan. De får möjlighet att möta människor som tror på det de gör. Kanske i synnerhet kvinnor som ju inte har någon möjlighet att uppträda offentligt i Iran har här en möjlighet, liksom får här en chans att verkligen visa vad de kan och hur begåvade de är. Så det är fantastiskt och det är ju väldigt mycket känslor. Pass på. 5, 4, 3, 2, 1 och vi går ner i svart. Tack för idag allihopa.